Och Jan, vad säger du om Frölunda-säsongen 2016-2017? Jag tycker den har varit bra hittills. Vi började lite så där. Men nu har vi blir bättre för varje dag som går. Och spelet börjar sitta bättre för varje dag som går med. Så det ser bra ut. Och i år är man laget alla vill spöa? Ja, det känns lite som det. Alltså, varje gång vi möter något lag så är det att de spelar för att verkligen vinna. Så, ja. Du, det är ju tredje säsongen som du spelar A-lagshockey i Frölunda, men det är ju första säsongen kanske som det verkligen har lossnat för dig och du börjar kännas ordinarie. Ja, precis. Jag har varit lite upp och ner där innan, men i år har det liksom börjat riktigt bra, så fortsätter vi på det här. Vad är det som har lossnat just i år då? Ja, för det första har jag gjort en bra sommarträning. Bra tränad. Och sen... ja, det är det som är det största då, men mogna som person och allting så. Har du slarvat lite med sommarträningen innan eller? Nej, inte slarvat, men jag har tränat bättre denna sommar. Du gjorde ju succé även i Dallas då, på Dallas Stars Camp i somras. Hur går tankarna när det gäller NHL? Det är såklart målet att spela där, men jag tar dag för dag här i Frölunda och försöker bli bättre som hockeyspelare för varje dag, så det är det som är målet. Bli bättre för varje dag. Beskriv dig själv som hockeyspelare. En aggressiv defensiv back som även hänger med på anfallen och spelar anfallshockey. Du pratade lite om det där med NHL, men vad är dina personliga mål den här säsongen? Att vara skadefri och spela så bra som möjligt varje match. Du, hur var det att åka omkring i Oskarshamn förra säsongen och se Frölunda rusa mot Götaplatsen? Det var ingenting jag tänkte på så mycket. Jag försökte samma som i år, att bli bättre för varje dag. Det var det jag hade som mål nere med, så det var inte så jag tänkte så mycket på det. Och i år har du som sagt blivit ordinarie och bildar nu par med Matt Donovan då. Hur är det att spela med honom? Det är bra, det är lärorikt. Han är väldigt duktig och tar väl hand om mig. Och vi har bra snack och bra kompisar. På tal om bra kompisar, vem är din bästa polare inne i omklädningsrummet? Jag har många. Ingen så speciellt riktigt bästa kompis. Jag är bra polare med alla. Någon du hänger lite extra mycket med då? Det blir lite extra med Jakob Larsson och en där, men ja, utan isen då. Du, om du inte spelade hockey, vad skulle du göra då? Vad skulle jag göra då? Jag vet faktiskt inte alltså. Jag har inte tänkt på det så mycket. Jag har varit fullt fokus på hockey hela vägen alltså. Ja. Men vi får se, man har ju ekonomilinjen på gymnasiet så någonting här kanske. Frölunda, Indians, Frölunda. Säg min pappa, för att han är en stark person. På vilket sätt? Alla sätt. Jag åker hem och är med min familj. Vilka är det? Det är mamma, pappa, min lillebror och min hund. Eller våran hund. Vad gör ni då? Vad vi gör? Jag vet inte. Vi samlade upp hela släkten och fixade upp något party typ. Få en hockeypuck i ansiktet eller inte få tackla en enda gång under en hel säsong? Få en hockeypuck i ansiktet. Varför? Det är inte kul att åka runt och inte kunna vara med i närkamper. Och det är inte så jättefarligt att få en puck i ansiktet. Har du testat någon gång? Nej, det är idag inte. Men, eller jo, någon gång har man fått en puck i ansiktet, men inte så jävla hårt. Men nej, det ska nog vara inte.